207 förenkla uttrycken. Då har vi en annan term före då. Som sagt, om det är negativ före, så jag skulle vilja att vi ska göra en stort parentes. Vi börjar med A. Så har du 5 minus en stor parentes. Så att ni ser att det handlar om negativ före. Så. Då har vi x där. Multiplicerar med x plus 1. Så har vi x upphöjt till 2 plus x. Sen har vi en annan positiv 2 där. Skulle multiplicera med x plus 1 också. Så får vi positiv 2x plus 2. Och det är bara förenkla nu. Okej, vi har 5 är lika med där ändå. 5 minus x upphöjt till 2. Och sen har vi, den här blir 3x. Och då har vi positiv och negativ, så negativ 3x. Och sen vi har det sista negativ 2. Så har vi negativ x upphöjt till 2. Minus 3x. Och sen vi har 5 där. Och negativ 2 där, så vi har negativ. Kanske jag kan göra så. Det gick inte. Kan göra så. Då blir det plus 3 då. Plus 3. Där är man klart. Sen vi kan ta B. Men kanske jag kan göra så här så att ni ser att jag gör B här. B nu då. Aha, det krånglar också. Vi får se. Nu hoppas vi det blir bättre då. Har vi x upphöjt till 2 minus en stor parentes som gick så. Så. Vi har positiv x där. Vi ser med x minus 3 som ni ser. Så har vi x upphöjt till 2 minus 3x. Sen vi har positiv 2 där, multiplicerar med x och negativ 3. Plus 2x. Minus 6. Okej, förenkla. X upphöjt till 2. Har vi negativ x upphöjt till 2. Den här, negativ där och positiv där. Positiv där och negativ där ute. Och sen vi har negativ den här. Ja, vi. Och den vi har negativ 3x och negativ där ute, det blir positiv 3x. Positiv 2x och negativ där ute, det blir negativ 2x. Sen negativ 6 och negativ, så blir det positiv 6. Nu det blir 0. Så har vi x. 3x minus 2x är x plus 6. Och det är klart nu. Den är förenklad.